Mana Jazz, det blir en 4-0 förlust mot Östersund här på Grimsta. Vad är din uppfattning om matchen? Nej, att vi är för dåliga idag helt enkelt. I både spelet och straffområdena, och när vi räcker inte till idag helt enkelt. Nästa match möter ni Djurgårdens IF också här på Grimsta. Vad krävs för att vända den här negativa trenden? Nej, jag tror vi kommer ha ganska mycket boll mot Djurgården som vi hade senast i genrepet. Och det gäller bara att vara bättre i straffområdena nu. Djurgården är starka i båda straffområdena som vi vet, och jag tror det är där det kommer att avgöras på söndag. Ni har fått en ganska knackig start på säsongen. Behöver ni ändra någonting i ert spelsystem för att börja tjäna poäng? Nej, alltså det är bara att kolla vilka vi har mött. De första 8 matcherna, det är ju topp 8 lagen typ. Så nej, det, alltså vi har fått nu 3 poäng mot Häcken. Vi ska ha någon poäng mot Elfsborg också, och Norrköping tyckte också vi förtjänar. Ja, sen nej, vi kommer få det lite enklare, eller enklare, kommer ha lite lättare schema nu efter Djurgården. Vad skulle du säga blir det absolut viktigaste för er mot Djurgården nu på söndag? Nej, det som jag sa, var bra, starka i straffområdena, för jag tror att vi kommer ha ganska mycket boll mot dem.